Det är redan sommarstämning tycker jag. Tyst nu så går vi. Mitt sommarlån var jättedyrt. Mitt sommarlån ska bli, för jag får be om det per telefon. Aj. Finax tar ut en oskälig ränta runt 35%. Och det är dyrt. Det är jävligt, jävligt dyrt. Mitt sommarlån var jättedyrt. Mitt sommarlån ska bli, men jag behöver det, för jag är pank. Som vanligt. Ja. Och min familj vill ju fira semester öster, där. Så jag får låna till min konsumtion. Ja, det är inget bra alltså. Nej, det ett ekorrhjul. Ja, och så är man lite orolig för att man ska ha någon prick på sig sådär. Så att det kanske kommer och ringer tillbaka och säger att det inte... Ja, men jag har ju lovat i alla fall att vi ska åka på semester då. Man skulle väl ha sparat lite under året som man gått det kanske. Man skulle ha gjort. Det skulle man ha gjort. Och min familj... Ja. Ja. De vill ju fira semester så jag får lov. Nu är det bara en vers kvar. Ja, du borde ha sparat, jag hör det alltså. Mitt sommarlån var jättedyrt. Mitt sommarlån ska bli, men herregud, jag måste ju ha cash. Kontanter alltså. Och hyra stuga kostar mycket pengar. Köpa grill och bil och båt och glass. Ja, det rimmar på cash nästan va. Och köpa grill och bil och båt och glass. Köpa glass. Ja, bra. Så säger jag.